då har vi bosnisk-herzegovinska kulturdagarna här i Borås. Där vi ska se lite folkdans och lite ungdomar uppträda med olika grejer. Så då har vi sett albansk folkdans också. Det är dags för föreningen Jönköping Sarajevo. Och de ska uppträda med en dans som heter Bela Bela. Varsågod! Thank you.
Vi vill tacka för oss och vi vill påminna er att vara på plats in i den stora salen om cirka 45 minuter där den stora invigningen utav kulturdagen kommer ske. Så alltså om 45 minuter vill vi att alla är på plats. Och jag tycker vi avslutar med en varm applåd för alla deltagare.